Och det där är så här hockey. Ja, men det är roligt att det går bra. Åh jäklar! Kolla nu! Kolla nu! Vad gör vi för något? Jag håller på att ladda upp filer. Ja, men... folk, nu är vi på en... Har ni sett... Har gått folk sett när jag och Softies har spelat Golf with Friends? Det här är alltså det golf. Det har ju gått så där. Det har gått jättebra. Ja, just det. Ja. Visningar har gått bra. Det har inte gått så bra i spelet. Jag är inte så bra på det i spelet. Nej. Men, det här är Golf with Friends fast IRL. Vem tror ni vinner? Skriv i kommentarerna. Precis. Pausa videon och skriv i kommentarerna. Okej. Gör det då, kör vi. Ser bra ut. Ja, lite hårt kanske. Är det speciella regler? Får vi, om den kommer helt in till kanten, får man lägga ut den i klubblängd då eller? Ja, ja. Är det, blir det en två här? Blir det en, ja. Blir det en birdie? Jag vet det, en eagle. En albatross. Nej! Satan! Nej. Nej, det är inte bra. Jag tror det är något fel på det golvet. Titta! Satt den. Hur många slag? Skit i det. Spelare. Åh, spännande. Ja. Snyggt. Titta. Två. Titta. En femma fick jag där. Ja, jag fick tre. Du fick en trea där. Det tar vi igen. Ja. Det är bara början på det här. Ska vi fälla upp den här så blir det extra svårt. Så fäller vi ner den till mig. Oj, är det sånt? Vi fäller upp den här när han spelar så fäller vi ner den till mig. Nej. Jag hör vad du säger. Oj, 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 oj. Titta! 2-3! Bra det. Ska vi ta den då? Är du redo? Ja, kör. Kör vi med trattregler eller? Oh! Var det tre? En stark tre! Boom! Några kommentarer, Softies? Jump är avstängt. Ja, jag är ju fruktansvärt nervös. Jump är avstängt, säger du. Ja, du får inte hoppa. Jag tänkte ju loppan. Ah, jäklar! Ja, jag älskar det här! Det var fruktansvärt nära. Kan jag inte skratta åt mig? Jag kommer ju igenom. Nu kör han vänster. Tidigare bytte jag igen. Ja. Kolla på hans vilken fin putt-stil han har. Oh, absolut. Han har puttat innan. Mycket bättre i. Kom jag igenom poäng. Så. Tidigt slaget efter den. Ja, titta. Snyggt. Wow! Wooo! Ja, det var nästan. Ja, det är spännande nu. Jag blinkar. Jag blev rädd. Det kom snabbt den. Ja, det är han säger det. Nej! Aj, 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 aj! Vad vinden där. Kom en liten pust. En liten våg av... Kolla. Nej, sluta nu. Vad är det här för skitbana? Nej, det gick inte. Jajamän. Ja. Trea. Ja, trea, ja. Stark trea kan du skriva. Ja. Wow! Snart blir rage quittigt här. Nej, nej! BAM! Oj, så får man inte göra. Det är sportsligt beteende. Osportsligt beteende på den här banan. Två slag! Snyggt det! Två. Hur känns det? Ja, det känns underbart. Det är bra. Ja. Softies, har du kommentar på dig? Nej, faktiskt inte. Nej, det är så. Mm. Det här är ju biggest loop in... biggest loop in the world! Nej, loopen. Ja, det var sjukt. Snyggt loop. Bara. Tricket är att träffa i loopen. Vad är det här för boll? Titta. Det var klippa bort de första slagen. Fem! Fem! Det var inte bra. Fem slag, ja, det är ju bättre än sju. Det. Nu kommer... Jag slår ifrån den här gången. Jag provar det här hållet. Nej, jag hade inte. Nej. Och det var nära. Nu får du börja där. Snyggt! Där kom den. Åh! Oh, oj, oj, oj! Ja, det var helt okej.
två slag. Nej men. Bor du på kanten där? Ja. Fruktansvärt ostabilt. Ja. Ja. Där ligger han bra du. Nej. Det kan gå. Det gjorde det. Tvåan. Vad sa du? Vad är det för taktik här? Ja, det är jag ju. Ja. Står där och dillar om massa annat. Nej. En massa annat. Ja. Jag tror du ska välja mot servetten. Jag tror jag ska skjuta rätt igenom faktiskt. Ska du göra det? Ja. Det. När man blir stressad då kan det ju gå lite dåligt. Men det gör inget. Du kommer igen på slutet. Jag tror på dig. Eller ja. Det är mitt under. Synd där. Stark trea. Alla blir fyra. Ja, det vet vi inte. Det är mot bajs. Vet du vad? Det var det enda jag stod och tänkte på här. Så tänkte jag det du sa. Men kände att det luktar bajs eller? Så ja, snyggt. Det blir en femma istället för fyra och det är fan ditt fel alltså. Sluta. Ditt fel är det. Väldigt stark femma. Det där var bra. Tvåa. Det var snygg, han liksom vispade ner i hålet där. Det var jättebra. Nu då. Ska jag ha? Nu tar jag den här. Kör du? Oh ja. Oh, jäklar vad var det så lätt. Vi börjar inte riktigt än då. Kolla vad vidrigt. Det måste man göra. Snyggt där. Då är puttarna, jag får till puttarna. Ja, det är bra. Jäklar, jag tappar den. Ja, det. Det blir tvåa tror jag. Jag har den bästa magen. Har du det? Bästa moveset. Kolla nu. Det vidare är att de rullar så förbannat långt när de väl börjar rulla! Det är ju 20 pers. Vi måste skynda oss nu. Oh! 3-3. Du fick också 3. Det är en sån här hockey. Ja, men det är roligt att det går bra. Åh, jäklar! Kolla nu! Kolla nu! Nej! Det kunde bli lite lättare. Ja, det var en golfklubba bra. Ja, men det var riktigt fult slag var det. Oj, oj. Gör ett fult slag som jag gjorde. Ja, du får flytta vart du vill i en klubbläng. Nej, inte. Stark trea där. Ja. Nej, snyggt där. Ja, tack Polski. Kunde vara bra. Akta din fot, din vidriga kaka. Vad säger du? Alltså, jag får flytta ut den här va? Jag börjar. Nej! Lite grann bara. Nej! Nu fuck! Två. Ja, rulla i. Tre. Nej, det gjorde inte jag. Det gjorde inte du faktiskt. Men jag kan dra en lång putt här. Det var helt okej ändå. Nej, det var inget. Ska jag inte hålla på och jinxa sånt där? Det här banan är så jävla sned. Den här banan. Det blir mer spännande. Det var därför det var billigt att spela här också. Jag skrattar ju här. Inte alls som jag. Jag ser ju skitbra ut konstant. Vad blev du? 4? 5? 4. Ja, men då så. Så det är den här. Hur känner du att du gått hittills? Jag tror att utan att... Den där ser inte så bra ut. Den femman där ser inte så stabil ut. Är det den sexa? Ja, och 2-4 där. Men jag tror att det känns som att jag leder faktiskt. Ja, det är bra. Det är inte över först över som jag brukar säga. Vi väntar på Jigglypuff bara så att ja. Jäklar! Jag ska bara hämta den här. Vart den ut på vägen? Det var obehagligt. Det var obehagligt då. Hola! Hola! Två nu då. En, två. Pop! Det är snyggt. Har du den? Nej, Niklas. Kom igen, kom igen.
Chippa den. Fan, bort du går. Det är snyggt. Fasen. Sätt den på stark samma här. Jag är riktigt bra på minigolf. Fem. Nej, gick ändå. Det gick ändå. Ska man balla den här rackaren eller? Det kan man nog säkert göra. Hej! Jag tror det. Ja. Stark femma. Ja. Det är bra. Oj. Oj oj oj. Nej, men vidarekaka. Såg du den där? Så då fina. Ja, så jag var dåligt. Titta där, han tänkte inte ens. Det är bara... Ah! Där ni folk! Vet du det? Där nu! Så ja. Gör bara! Kör du bara! Ja, nu kör jag. Hål i ett! Nej! Kom jag också igenom? Ja, ju. Nu är comebacken här. Bra jobbat. Comeback is real. Det har du helt rätt i. Vi räknar sig för fullt här. Så jag får en fin shot på det. Tror du han räknar rätt då? Han fick 53. Fick du 53? Ja. Fick du 53? Ja. Det är nu det blir spännande. Nej. Jag fick 4. Nej, skojar du? Nej. Vad händer? Ja, han fick 53. Det är en driver. Nej. På riktigt? Ja. Är det fucking lika? Ja. Det är lika alltså. Du skojar. Oh! Det är sant. Pansa videon och räkna. Ja. Ja, det där var skönt. Ja, det var bra jobbat. Ja, gött. High five. Oj. Ja, helt sjukt, vi fick båda 53. Jag fick 53, Soffan fick 53. Ja, det är sjukt. Det är galet. Det är helt sjukt. Men jag är nöjd. Ha gott folk! Då var det slut för idag, nu går vi ut här från den här vackra... Ja, den var rätt dålig. Den var inte så bra den här banan egentligen. Nej. Det var väl att inte kommentera. Det var mycket lutningar och så. Ja, det var det. Det var det. Så att den var... Jag vet inte. Banan såg likadan ut i många fall. Det var, den lutade i alla fall. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp nu, ifall ni tyckte om detta. Glöm inte kommentera och prenumerera. Sen har Softis och Polski en kanal i beskrivningen. Kan ni kolla på den. Så ses vi i nästa video. Ha det bra! Hej då!